Då står jag här bredvid Göran Malmberg och han är vd på Mentice. Hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Ni har precis stängt era böcker för Q1 och ni kunde rapportera en nettoomsättning om 65 miljoner kronor, vilket är en ökning om 22% från fjolåret. Och det här är med en orderingång om 57,7 miljoner. Ni rapporterade ingen vinst dock, som ni gjorde förra kvartalet här Q4. Men ni rapporterade en fortsatt positiv EBITDA om 7,3 miljoner. Och det här betyder också en marginal om 11,2%. Berätta, vad var resultatet inne i väntan? Jag är väldigt nöjd med resultatet. Q1 är ju ett historiskt sett sämre kvartal. Vi är väldigt säsongsorienterade normalt sett. Så Q4 är ju det kvartalet där vi hämtar hem året normalt sett. Att vi börjar året med ett kvartal med bra tillväxt och en positiv EBITDA på den här nivån är anhörd av, skulle jag säga. Så jag är väldigt, väldigt nöjd med den starten. Väldigt nöjd, positiv EBITDA, och du nämner ju faktiskt i rapporten att ni avser att öka den här marginalen. Har ni någon mål och hur ska ni göra det? Vi har ju kommunicerat ett långsiktigt EBITDA-mål, mid to long term på 30%. Det kommer ta ett tag, men som du kommer ihåg så var vi negativa på EBITDA förra året under pandemin. Så det här är ju ett trendskifte, skulle jag säga. Och det kommer att ta ett tag, men vi räknar på att successivt kunna öka vår marginal. Det gör vi genom att försöka hålla en bra balans mellan kostnader och intäkter givetvis. Vi jobbar mycket med effektivisering och sånt kopplat till det jobbet vi började förra sommaren. Men sen är det ju helt och hållet en faktor mellan intäkt och kostnader givetvis. Verkligen. Personalkostnader är någonting som jag ville dra upp här. För du nämnde i tidigare intervjuer att ni vill göra ett kostnadsbesparingsprogram och dra ner lite grann på konsulter. Men jag noterade att personalkostnader har varit ungefär samma. Har ni fortfarande kvar konsulter idag? Ja, men du ser att vi har mindre övriga kostnader. Så våra konsultkostnader har ju gått ner radikalt jämfört med förra året. Övriga kostnader generellt sett. Vi är mer lean när det gäller resor och liknande. Så tittar du på personalkostnader så är de något högre. Men bryter du ner det i detalj då så är ju det som relaterar direkt till lönekostnader är ungefär 1 miljon. Och det är faktiskt relaterat till lönejusteringar för 2023. Som vi faktiskt inte hade med i Q1 för 2022. Övriga skillnader i personalkostnader relaterade till att vi aktiverar lite mindre utvecklingskostnader. Vi har högre provisionskostnader på grund av att vi säljer mer. Vi har även lite andra periodiseringar när det gäller sjukvårdsförsäkringar och sådana saker som också slår. Så att tittar du på rent krasst på vad vi tar på personal så ligger vi på, skulle säga, samma nivå som vi låg på för ett år sedan. Måste kolla lite grann på er orderbok. Ingående 57,7 miljoner kronor under det här kvartalet och det här motsvarar en ökning av 6%. Men mot Q4 så har den minskat något. Q4 rapporterade ni en orderingång om 90 miljoner kronor. Och du nämner det här själv i rapporten. Just segmentet sjukhus som tidigare har varit en ganska bidragande faktor i er orderbok under postpandemiperioden. Det sjunker nu ungefär med 67%. Medans segmentet medicinteknisk industri lyfter hela 63%. Skulle du kunna förklara den här utvecklingen? Alltså, vi delar upp det i två delar. Device-industrin börjar året jättebra. Som jag nämnde i Q4-rapporten så hade vi ett litet mellanår på device-industrin förra året samtidigt som sjukhussidan drog oss väldigt väl under 2022. Sjukhussidan var en postpandemisk återgång egentligen på sjukhussidan. Industrin hade ett platåår för att vi hade extrem tillväxt 2021. Så det är egentligen så väldigt mycket är det bara skiftningarna mellan de här olika. Och pratar vi sjukhus då så skulle jag hävda att att lägre orderingång i Q1 är bara variationer mellan de här kvartalen. Vi ser en fortsatt stark efterfrågan.
Och vi har en stark forecast på området, så vi tror att det kommer jämna ut sig under året här. Tittar man på vad er orderstock är, så gick den ju ur 2022 med ett värde om 126 miljoner kronor. Och nu går den ut Q1 på 126,2 miljoner kronor. Ja, eller hur? Precis, och liten enkel matte säger mig att ni levererade då ordrar värda 57,5 miljoner kronor under kvartalet. Är den här takten så vi kan fortsätta oss att förvänta oss framöver? Du har ju lite säsongsvariationer, så vi har av de 126 miljonerna i orderbok så har vi ungefär hälften av det, 66 tror jag det, som är planerat för 2023 då. Så det är det vi kommer att avverka. Sen så fyller vi på varje kvartal, vi har viss del av orderna under kvartalet som vi levererar i kvartal, så det är lite svårt att skapa någon form av hård struktur för hur den där konverteringen ser ut. Men tittar du, backar du tillbaka lite grann så kan du se att vi ökar våra långsiktiga recurring revenue. Det ökar vi ganska kraftigt. Vi bygger på orderboken på det som händer längre fram än nuvarande år, så att säga innevarande år. Och samtidigt som vi tittar tillbaka kanske på två, tre år tillbaka, så har vi ju radikalt större orderbok. Den är ju mer än dubbelt mot vad det var för kanske 2 eller 3 år sedan, och vi har ökat med drygt 30% jämfört med första kvartalet förra året. Så det är ju en positiv utveckling, men min drömsits är ju att komma in ett år och ha 50-60% av året klart då. Där är vi inte riktigt ännu, men vi ser ju en väldigt bra utveckling i den riktningen då. Hur långt bak historiskt sträcker sig orderboken idag? Hur långt bak? Det var en bra fråga. Vi har ju när det gäller SaaS-intäkterna så ska jag tro att vi har komponenter som kanske går tillbaks 3 år i alla fall. Så vi har ju affärer som löper upp till 5 år, ska jag säga. Men merparten rullar ju runt på betydligt kortare tid då. Abbott Laboratories och Medtronic lade de största orderna under det här kvartalet, totalt 17 miljoner kronor i värde. En annan okänd aktör la också en stor order om 13 miljoner kronor. Skulle du kunna säga någonting om kunden utöver namnet? Det är faktiskt så att de två aktörerna som du nämnde är de två som genererar tillsammans drygt 30 miljoner. Så det är inte helt klart i rapporten och texten, tror jag, utan de två aktörerna är de som har tillsammans genererat affärer på cirka 30 miljoner. Arbetet med spanska förvärv ankras fortgår och skriver att nya versioner nu lanseras ut till de europeiska marknaderna. Vad är det här för versioner? Det är inga revolutionerande uppdateringar. Det är mer att vi implementerar bättre cloud-moln-support för applikationerna. Det är lite fler device och så vidare. Men det är en generell löpande utveckling helt enkelt då. Har du någonting nytt att dela om Ankaras FDA-process? Nej, alltså jag fick lite slagen på fingrarna sist när jag gav mer specifikt där. Jag kan inte göra det tyvärr. Alltså vi har ju en pågående process, den rullar på. Jag kan inte säga exakt när det här kommer hända, förhoppningsvis under året i alla fall, men jag kan inte säga mer närmare när det kommer hända. Tusen tack, Göran Malmberg, VD för Mentis. Tack så mycket.